Hej, jag heter Helena Skantz och har arbetat här på UC med internationell kreditinformation i många år. Idag tänkte jag berätta om finsk kreditinformation. I Finland får kreditupplysningsbolag enbart föra ett negativt register över personer. Det innebär att endast den som har en betalningsanmärkning finns registrerad. Och du som tar en finsk personupplysning måste ange ändamål. Ingen kopia skickas till den omfrågade, men varje person har rätt att en gång om året ta kontakt med kreditupplysningsbolag, antingen att gå dit på besök eller via nätet begära ut vem som har tagit en upplysning på dem. Finska personnummer kan ha bokstäver. Det är viktigt att bindestreck skrivs efter år eftersom bindestrecket betyder att personen är född på 1900-talet. Efter bindestrecket kan det komma 4 kontrollsiffror eller 3 kontrollsiffror och en bokstav. För personer som är födda på 2000-talet så ersätts bindestrecket med ett A. För företag i Finland kan vi presentera flera olika ärendetyper gällande konkurs. Förutom försatt i konkurs så finns även konkurs återtagen, förlikning av konkurs. Det finns totalt 12 olika ärendetyper gällande konkurs i Finland. Det skiljer sig stort från Sverige. I Finland fastställs en betalningsanmärkning med domstolsbeslut. En betalningsanmärkning syns i registret i 3 år. Om det kommer en anmärkning till under denna tid så förlängs den gamla anmärkningen till 4 år. En av de vanligaste betalningsanmärkningarna är tratta-protest. En tratta är en offentlig uppmaning till gäldenären att betala.